ser man ju knappt. Kör en liten bit till. Och ner trappan upp då. Ja. Starta nu. Jag kör en bit så hålet öppnar sig. Ja. Vart är det fel? Kör typ 2 sekunder, jag vill se kontaktorerna dra också. Ja. Åt andra hållet, den brukar blixtra. Ja, nu gör man inte. Ja, tack. Kan jag köra ner? Det är ju växling på den här, så det är ju bara direkt start. Ja. Kan jag köra neråt? Ja. Tack så mycket.